So ito na guys ang aming upuan pag nabili na, nakalipat na kami sa aming Diba? lubat. Yes. Mamimili tayo ng apartment, char. Pupunta kami sa sa condo na lilipatan namin kung maging amin. Diba? Ito'y katas na. Magiging katas ito ng char. The master. Fin korv, eller? Yeah. Kommer inte jag ihåg. Det var Crazy min ka. andra porten. Nee. Nej. Titingnan lang tayo. Dalawa ang kanilang elevator. Isang malaki at isang maliit. Na may salamin. Charge. Nu är risken att vi tappar den här spekulanten om vi nu väljer att vänta till augusti. Men Ja, det är precis. Det är ju säljaren som fan, det måste vara tufft för er också. det är extremt tufft i dessa tider. Ja, ja. Mycket visningar. Ja, man får Garderob, vet du om garderoben i det här rummet blir kvar eller är det, för jag ser att den vill man behålla dem så är det helt okej. De är ju, alltså säljarna är ju väldigt enkla att ha att göra med. Ja. So ito na guys ang aming upuan pag nabili na, nakalipat na kami sa Diba? Namili kami ng apartment dito. 10 million. Millionaire. 10 million na utang. Oh. My money, of course. It's your money. Yeah, it's my money, darling. It's my loan. Katas ng utang.